Hej allihopa, välkomna tillbaka till en liten kort video. Just nu har jag en liten kort paus från, jag har lite matte nu på den här lektionen. Ja, jag valde av matte så jag förstår, jag var klar med uppgiften. Så ja, jag tar en liten paus. Det är skönt. Pausa lite. Yes. Och nu har det kommit elever som ska börja på min skola. Ja, så lite nytt. Japp, så är det. Ja. Ja, som ska börja på Kungsmad. Ja, så är det. Det är varmt som 17 ute nu. Och det är inga moln heller. Nej, det är nice. Ja, men det är väldigt varmt. Jag har, min tröja var svett, så jag har bara hoodie på mig egentligen. Ingen tröja. Hoodie. Och kortbyxor. Ja, och mina boxskor. Yes. Så är det. Ja, det är för skolan. Ja, så är det också. Japp. Så kan det vara. Ja, en liten paus. Yes. Skönt. Och just nu jobbar jag mitt räkne efter för sista gången tror jag, innan lovet. Mm, så är det. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på den här korta videon. Gilla, kommentera, prenumerera, spring på en del som jag sedan är. Alla ni säger. Glad sommar, ha det bra. Hej då.